think you should. Så idag, mina damer och herrar, ska vi testa något nytt spel som heter Slither. .io. Vi skriver in Clueless Swede. Boom. Så kör vi, så ser vi hur länge vi kan överleva, hur stora vi kan bli. Så, en liten dagmask. Det är antagligen, det är antagligen de här maska. Jag vill bara poängtera att jag har aldrig någonsin spelat det här spelet tidigare. Är det någon av er som har spelat det här spelet? Vad händer nu? Oh shit! Han bara hoppar. Oh, det där är ju läskigt. Tänk om det kommer en annan mask och så hoppar man på masken. Det är livsfarligt ju. Oj, vad är det där? Han åker runt med en sån här PewDiePie-ikon. Är det PewDiePie kanske? I don't know. Spelar jag just nu ett dagmaskspel med PewDiePie? Är det verkligen det jag gör? Jag kommer åka efter PewDiePie hela tiden. Ah, den ska jag ha. Den är PewDie. Riktigt cool! Spela dagmaskspel med Vad tog PewDiePie vägen nu då? PewDiePie! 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 Vänta nu, vad är PewDiePie? Har jag tappat bort min PewDiePie?